Lita på gamla Fritjof. Jag ska fixa grejerna åt klubben till rena rama vrakprisna. Och jag struntar i bonden. Där kommer ju glada änkan. Det sägs på stan att de går i giftastankar. Jag undrar vem hon har i kikaren, ja. Det ska allmänheten få reda på. Så småningom. God dag, fru Pettersson. God dag, herr Kraft. Har fru Pettersson något särskilt ärende till auktion? Nej, ingenting särskilt inte. Jag tycker bara så förfärligt mycket om auktion. Ja, så. I synnerhet när Fabian Bohm förrättar om. Ja, han är en stor personlighet. Jag tycker det är det ena dag av han lilla papperspellen. Ingen sting, ingen snett, inga muskler som andra, va? Fattar inte han orkar svänga klubban en gång. Varsågod. Då, Pettersson. Kollektion gymnastikredskap. Här har vi tillfälle att tänka på de gamla romarnas sanningsord. En sund själ i en sund kropp. Mens sana in corpore sano. Här har vi till exempel en så kallad muskelstärkare av märke Hercules. Det är lika nyttigt som nöjsande varje morgon ta några friska tag. Jag stör inte en offentlig tjänsteförrättning. Försvinn. Första, andra, tredje. Och jag lov. En sund själ i en sund kropp. Så var det ett garnityr, Victor, för tyngdlyftning. Varsågod, prova. Hej, efter er, herr Bohm. Nej, kunden kommer alltid först. Med största nöje. Ta här med klockan. Alla dessa härligheter fås för 300 riksdaler. 250. 250 kronor minut. 250 kronor minut. 250 kronor. Kom ut då, får jag ett bjuda? Bjud någonting här, får jag ett bjuda? Ja, hur mycket? Kronor bjudet. 250 kronor bjudet. Första, andra, tredje. Min klocka!